Ja, detta var ett enkelt sätt att spela enkla rocktakter på. Det är varierande och trevligt om man kan variera sig på ett sådant sätt som kan vara intressant för en själv och även för andra. Och jag är glad att man kan liksom skifta tempo och man kan göra lite andra trevliga saker när det gäller just trummor. Och jag är glad för det och jag kommer att fortsätta med det. Jag älskar det här och det är min passion helt enkelt. Det finns inget annat som är bättre för min del i alla fall. Det ligger långt in i mitt hjärta, mina trummor här. Jag älskar det. Ha det så gott så länge, så ses och hörs vi snart igen. Rock on! Hej då!